Ja, men hej och välkommen till Kåsjärns gård. Här står jag ute i landet och testar skalet på potatisen med ett skjuvningstest. Först testar man med tummen och tycker lossnar det så är det dåligt. Och sitter fast och testar med någonting hårdare, till exempel en byxa eller en grep som ni såg. Det var dåligt så vi väntade ett tag till tills det var en soligare dag. Då tog vi oss an att koppla upp vår gamla Hagedorn Vicente. Det här är vår reservmaskin, vår Yokomidi som vi kör med i vanliga fall. Som jag tycker mera om är trasig. Så då får vi köra med den här. Så det är tur att vi har en sån fin reservmaskin som sköter sig jättebra efter ett par fetttuber och lite remspänning och kraftaxelsinstallation. Så körde vi på i det soliga vädret. Den här sorten är ju Amandine. Vi har redan skördat, eller hade redan skördat, Solist. Solisten gjorde jättefin skal. Den hade sämre kvalitet, som ni vet, på grund av sköldpaddsros. Men Amandinen här såg ju finare ut som potatis. Men tyvärr så vägrade den göra skal i år av någon anledning. Det finns säkert en jättebra svar på varför den inte gjorde någon skal. Men så var det i alla fall, så vi fick vänta och vänta och vänta. Till slut kan man inte vänta längre. Efter det här kom det ganska mycket regn. Här körde de stopp. Oj. Japp. Där bak går piggmattan på tvären. Och är det någonstans det tar stopp, ofta, så är det på den. Är det inte grästussar så är det som här ett plåtlock av något slag. Som låg ute i landet. Och när man har kört stopp på piggmattan så tar det en liten stund att få den inställd igen. Man vill köra ut gammalt gräs och sånt ur själva piggmattan och sen ställer man i den här plankan som lite pendlar och liksom puffar av potatisen ner på sorteringsbandet. Där står ju min fru, Amanda, och min pappa, Arne. Och sorterar ut fula potatisar, stenar, gräs, allt skit som vi kan komma upp på det här bandet. En sork emellanåt. Och sen rullar de vidare ner i bingen där kameran står och filmar. Den kommer till strax. Så här har vi gjort ett drag, vi kör några drag och sen tömmer vi. Här var det dags att filma ut genom sidorutan. Det här mönstret som blir på landet när man har kört upp några rader. Det är ju fint, det gillar jag. Då känns det bra. Som ni ser sitter lite slangklämmor och grejer här. Och några slangar, det är för att eftersom vi har så pass dåligt skal, nu körde de stopp igen. Just det var här jag startade utan att höra vad de sa. Det är bra. Jag svänt upp lite slangar för att minska fallen för potatisen, att de inte ska slå i och ramla så högt när de har så pass dåligt skal. Så spände vi upp lite slang och en annan grej här för att dämpa lite grann. Det funkade bra. Det gäller att vara försiktig med potatis som är lite ömtålig. Här ser man ju hur traktorn går och gränslar över drillarna. Där framme ser ni ett hjul som liksom krossar själva drillen och sen kommer det pickupmattan som plockar upp och sållar ut det mesta av jorden. Eftersom traktorn också gränslar en rad så gäller det att ha ganska smala däck. Det är ju nackdelen med den här sortens maskin. Och här är det fina mönstret igen. Fint. Men våran traktor passar bra att dra denna maskin. Så när du är runt väldigt mycket. Och jag är nöjd. Sen var det dags för att tömma. Det gör man ju då och då. Och som sagt, eftersom potatisen är lite ömtålig så tar vi lite extra tid på oss att tömma. Vi kör långsamt, vi har spänt upp en V-säck i mynningen. Vi har en skiva som är dämpad med filt som potatisen rullar ner på. Vi försöker få den att inte falla nästan någonting alls. Vilket går sådär, men ju mer man gör för att dämpa fallen ju bättre i det här läget. För det är ju så, det är ganska lätt att få många potatisar på ett hektar och många kilo. Men det är ganska svårt att få många kilo som av de här potatisarna fram som är goda och man får fullt betalt för hos kunden. Sen är det rätt mesigt vad folk är kinkiga med sina potatisar. Det är mer rimligt tydligen att skära bort, eller att slänga bort flera ton än att folk ska lära sig att skära bort en svart prick eller en skorvbit eller en knäpparshål eller något sånt där. Så att det är svintuntigt. Men så är människor. Man vill ha blanka potatisar som ser ut som små statyetter eller någonting. Superfånigt. Själva äter vi bara utrensad potatis eftersom att när man står där och rensar så tänker man jag måste äta mer potatis, dålig potatis, för annars blir den bara kompost. Så är det. Här står jag och tömmer och vickar och tömmer. Ni ser,
Bra. Och sån ser det mycket special, men den här sliten maskinen är gammal och välkörd. Vi har fixat och det är stoppat in V-trän och grejer på för att den ska göra det den ska. Men det gjorde den till slut. Här står pappa på väg in på sista raderna. Det är alltid en god känsla att vara färdig. Det är bråttom nu. 30 minuter på oss. Den hela majen ska hämtas. Det är två får, så det borde gå. Så här står de och petar bort alla fula. Sen var vi färdiga. Tog upp en låda i fronten. Och dags att köra upp maskinen innan det börjar regna mera. Och det här var riktigt spännande. Det ser otroligt odramatiskt ut på film. Men i verkligheten så slirar det. Traktorn for i sidled. Jag hamnade inte där jag trodde, så jag höll lyfta lastan och allt möjligt. Men vi tuggade på, diffade och svängde. Och gjorde allt vi kunde för att ta oss upp. Och det gjorde vi. Så det var ju lyckligt. Amanda förberedde sig med att fundera på vad hon skulle börja göra. Ringa ambulansen eller pappa. Hon skulle ringa 112, sa jag. Och sen testar vi. Här är jag ute och dansar. Det är tydligen väldigt populärt på Instagram. Den här filmen har gått som 17 på Instagram. Kul. Kunna glädja. Sen skörde vi grönkål. Här står jag och kastar. Fingrarna stasar av. Det är dumt. Det är lite klumpiga de handskarna. Hur många har du gjort? 30 kanske. Hur många ska du göra? 130. Kanske? Ja, då behöver inte jag göra någon. Vi ska göra 130. Ja. Bra. Bra, hejdå. Så skördade jag rödkål. Jag vet inte vad jag tänkte filma här. Men ja, rödkål skördade jag. Kör vi. Sen kom vi ner och skulle skörda något annat. Då såg vi de här små. Akta för tutan nu. Håll för öronen. Ja. Vi har inga kor som går och betar här i höst. Vi tog in dem redan. Eller de for härifrån redan i september. Och då kom rådjuren tidigare. Men här kom det ett djur, annat djur. Ja, i pass. Så, tack och hej!